Väntar på bussen vid busshållplatsen. Hej! Hej! Väntar du på bussen? Ja, det gör jag. Vilken buss väntar du på? Buss nummer 5. Och du? Jag väntar också på buss nummer 5. Vart ska du? Jag ska till centrum. Jag ska också till centrum. Kommer bussen snart? Ja, enligt tidtabellen kommer den om 5 minuter. Dra! Det är varmt idag. Ja, det är mycket varmt. Tycker du om sommaren? Ja, jag gillar sommaren. Och du? Ja, jag tycker också om sommaren. Titta, där kommer bussen. Perfekt! Nu kan vi åka. Ja, ha en trevlig dag. Detsamma. Hej då! Hej då!